som jag hade tänkt mig. Nu har vi inte våran pimpbil här ens en gång. Det går inte att flippa den här jävla bilen här nu. Tow a vehicle. Vänta nu. Victor, vad fan? Jag satte ihop det! Asså! Vad är det här? Jag tror jag är ute nu. Ja, vänta! Sådär, ja. Vänta, låt mig hoppa på innan du kör ut. Låt mig hoppa på, vänta, jag ska ta gunner. Frontgunner, alltså jag... Vilken jävla armada vi har nu, alltså! Det här är turbo, mot Cherno! Det här är tung också. Du bara toggle view, kolla jag bara, va? Kan inte lämna vår andra bil liksom, vad fan, vi måste ju ha något att köra på land sen. Nej, det här var fett alltså. Jag bara inte, jag ska ta bara en snabbis bara. Alltså jag... Jag pallar inte alltså. Men jag kan inte hjälpa till om det blir sjukt. Nej, jag vet, jag vet. Absolut inte, då kan jag. Nej, inte hoppa ut eller du. Nej. Nu vi ska se en bil som kommer här på stranden. Sidon, vi ska ha fler. Fattar om att sitta två gunners i bilen. Två gunners i de här. Shit! Ja, jag säger det. Fyra. Ja. Nej, du måste få in mer folk alltså. Ja, jag säger det. Vi får hitta lite folk medan vi lotar. Där! Bil! Rakt fram! Vänster! Vänster? Nej, jag ser honom. Han vet att vi är här. Chilla. Du som får killsen! Han dog! Det är en kille som ligger ner också, framför bilen. Ja, jag ser. Bakom bilen, ja. I busken. Nej, han ligger i busken. Ja, jag vet, men jag spränger bilen, så... Jag tänkte jag spränger bilen, så kanske jag... Jag blev dödad! Viktor! Kör! Nej.